Hej och välkommen till SM6 Yngve Erik Cesa Mobil. Ja, i det här avsnittet ska vi prata om att vara mobil som radioamatör. Ja, det är nog bland det roligaste jag vet, att vara mobil och köra radio. Och i det här avsnittet ska vi täcka in de flesta ämnena som berör just mobil amatörradio. Vi ska prata om hur man installerar en klassisk mobilstation, en VHF-UF-station. Hur man väljer antenn, fästen och kablar till denna. Vi ska också titta på installation utav kortvågsstation, också val utav antenn, fästen, kablar och hur man också fäster detta fram i bilen, vilket är givetvis en viktig del utav att få igång sitt mobila amatörradioschack. Vi ska också titta på batteridrift och hur man kan få till kabeldragning. Ja, det är några av de här sakerna som den här filmen handlar om. Ja, vi kommer också nämna lite grann om att kunna köra sin kortvågsstation remote ifrån bilen, och det är också väldigt roligt att upptäcka lite nya saker. Varmt välkommen, nu kör vi igång. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the popover. Ja, det är faktiskt inte så svårt som man kan tro att komma igång mobilt som radioamatör. Ja, för inte ta med din handapparat ut ur bilen, det är ju första steget. Det finns små antenner med magneter stora som 5 kronor som man kan sätta på taket. Man kan förstås sätta dit en större magnetfot så man kan ha en lite större antenn och använda sin handapparat. Det går ju riktigt bra, och med dagens moderna handapparater så får man ju alla funktioner man behöver. Här har ju både VHF, UHF, Wi-6 och APRS. Det är ju riktigt bra. Så man kan absolut börja med sin handapparat. Men låt oss titta lite grann på våra antenner och fästen. Om man vill komma igång med kortvåg mobilt, då skulle jag rekommendera att man tittar på Yaesus olika produkter. Ja, Yaesu har verkligen ett bra systemtänk och de har bra pris på sin klassiska Yaesu 891 och sin ATAS 120 kortvågsantenn. Och de fungerar väldigt bra tillsammans. Det fungerar bra att stämma av, och antennen är på något sätt inte trög när det gäller jordning, utan det är väldigt enkelt att få till det här med avstämningen och fungerar riktigt bra. Jag har ju använt den här uppsättningen nu några år och kört en hel del DX med den här uppsättningen helt enkelt. Och den här antennen går från 40 meter till 6 meter och har ju fungerat riktigt bra. Den fungerar så här att när jag ställer in ett band jag vill köra på, en frekvens, så trycker jag på tune och då höjs eller sänks den här antennen. Det är alltså en motor här helt enkelt. Och då blir det en resonant på det bandet och den frekvensen som du avser att sända på. Väldigt enkelt. Och här sitter det fast bara med 3 skruvar, små skruvar i det här fästet. Och det räcker för att det ska fungera med jordningen. Så att jag har absolut inga problem med någon RF eller någonting annat, utan det här är väldigt enkelt att komma igång. Ja, nu är det några år sedan som jag köpte det här fästet. Men det här är ett väldigt trevligt fäste. Jag lägger en länk i beskrivningen. Och jag kommer inte exakt ihåg vilken tillverkaren är just nu, men jag tror väl det är Nagoya. Och det är alltså en plåt som går runt här. Och det är väl 2 eller 3 små skruvar, väldigt enkelt. Och den här håller faktiskt för vikten för ATASen. Det finns fästen som är bredare, men jag har lampan här och jag har fönsterrutan här, så jag valde det mindre, men har kört för några år och absolut inga problem, ingenting har ändrat på sig, ingenting, och man kan ju alltid dra åt lite extra om man vill. Det finns olika kabelsatser att köpa de här fästena, och det är också en PL-kontakt, och i det här fallet har jag en tunnare kabel in här innan jag går över i en tjockare fram till radion. Så kan man då välja olika lösningar, och det är väl käckt att ha en lite tunnare kabel i början så att man enkelt kan få igenom det bak i bilen. På andra sidan så har jag en klassisk Diamond NR760H för VHF och UHF. Ja, den här har varit med i kanske till och med 2 decennier och har fungerat ypperligt hela tiden. Och ja, inget konstigt, den har väl ärgat lite grann, kanske behövs lite kärlek på den. Men väldigt enkel antenn. Det är bara att skruva fast och köra. Och här har jag samma fäste och ett liknande kabeldragning här för min VHF och UHF-antenn. Ja, varför då valt att installera mina antenner bak på bilen? Ja, det mest optimala hade kanske varit att ha dem mitt på taket. Ja, då har du jordplan och så vidare.
perfekt. Men det fungerar inte så bra i praktiken. Man kanske ska behöva in på något parkeringshus, ja, in i garaget. Ja, då bygger det på lite grann på höjden. Jag tycker att här så kommer det ner väldigt bra, och med den här antennen så är det absolut inga problem att komma in i ett parkeringshus. ATASen, den kommer också ner lite granna. Man kan skrapa in lite granna längst upp, men jag brukar alltid komma igenom och komma ut på andra sidan. Ja, det gör inte någonting att den går ner lite grann ifrån taket, den ATASen heller, utan det fungerar jättefint att ha den med den här installationen. Ja, vi tar och tittar närmare på själva installationen utav mobilstationerna och batteriet. Ja, nu är de inte installerade just nu, utan jag har lyft fram dem så att du kan se dem. Ja, vad har jag då här i? Ja, här har vi då min Yaesu 891. Ja, nu är den klar för att ge sig ut på POTA-äventyr. Och många gånger så åker min 891 både in och ur bilen ganska många gånger under en månad. Så jag har inte den fast installerad längre. Jag har haft annars en installation längst in i hörnet under skivan här, där den ligger bra, alla kablar är dragna till. Många gånger så väljer jag bara att öppna här och lägga den löst, väl skyddad, så att jag enkelt och kan ta ur och ta i den. Många gånger när jag är ute och kör POTA, kanske flera parker på en dag, ibland från bilen och ibland från ryggsäcken, ja, så låter jag den ligga löst här bak helt enkelt. Men ändå väl förpackad så att den inte blir skavd och så vidare. Och det brukar funka fint, så man får hitta på lite olika sätt beroende på, ja, hur ofta man ska använda stationen ifrån bilen så att säga. På andra sidan här så har jag min Yaesu FDM 500 som nu ska bli mobilstationen. Tidigare så hade jag min ICOM ID 4100 under här på högra hörnet, väl skyddad, och alla kablar dragna fram till frontpanelen i bilen. Här nu så ligger den ovan mark. Jag funderar på om jag inte ska använda det här fina fästet som följer med Yaesus nyare mobilstationer. Det är ju en inbyggd rails, väldigt smidigt att ta av och ta in radion. Det är väl kanske ypperligt att sätta den på sidan här helt enkelt. Och ja, så man kan ta ut radion om man till exempel vill använda den för portabelkörning, Winlink och så vidare. Ja, får mer användningsområden än bara ha den i bilen. Så det funderar jag på. Skriv gärna i kommentarsfältet där vad du tycker, hur du tycker jag ska installera min nya Yaesu-station. Ja, hur driver jag då allting? Ja, här har jag mitt LiFePO 4-batteri på 1280 wattimmar. Och det är alltså 100 ampere litium iron fosfate. Och ja, det här väger ju väldigt, väldigt lite jämfört med klassiska blyjackar och så vidare. Det här batteriet är så finurligt så att det har en liten intelligens ibyggt så att jag kan se hur många procent som det är kvar. Just nu så visar den att det är 75% av batteriet kvar. Det finns en väldigt bra app också som jag helt enkelt kan ta fram när jag sitter i bilen och hela tiden har koll på strömförbrukningen. Här har jag då fäst rejäla kablar som klarar av spänningen förstås, och Anderson Power Pole. Och här har jag då en till VHF-stationen och en till kortvågsstationen. Ja, kanske skulle fästa några mer här kanske, men så här ser det ut just nu. Och ja, den här klarar ju då att driva båda stationerna länge och väl. Skulle det vara så att jag är lite orolig för att att inte det skulle räcka tillräckligt med ström för kortvågsstationen när jag använder till exempel APRS med mobilstationen, och då kan jag förstås koppla den till batteriet fram om jag vill. Men jag tänker att det här kommer att räcka och bli över. För att kunna ladda min utrustning och skapa en valmöjlighet så har jag gjort lite olika adaptrar jag tänker visa här. Och givetvis så vill jag kunna ladda min handapparat, min FT5 David. Och då har jag deras Yaesus originalladdare här. Den har ju en fin bra frit här också. Funkar ypperligt för att ladda handapparaten, och den kan ju ladda fram förstås. Eller stoppa direkt i min batterilåda som jag har när jag kör portabelt. Jag har också en cigarettkontaktshane kopplad till Anderson Power Pole också för att skapa valmöjligheter, och den här kabeln klarar ju absolut 15 ampere. Det är bra att ha. Man behöver tänka lite grann på SIG-kontakten förstås så att den klarar effekten man använder. Här har jag också en kontakt för handapparaten, och
det här är bara kopplat till Anderson Powerpole. Kan jag koppla då direkt till min batterilåda om jag vill. Den har ju säkringar inbyggda. Och vad mer? Ja, här har jag också en serrettkontaktslösning här med en hona. Också en bra kabel tillsammans till Anderson Powerpole. Perfekt för att stoppa in min potarlåda eller använda direkt till den här. Och nu har ju alla kablar som är kopplade till batteriet direkt säkringar på sig, och då måste man ju förstås tänka på att man har säkringar helt enkelt, så om olyckan skulle vara framme att det är de som går sönder. Innan vi tittar på hur kablarna är dragna i bilen så vill jag ju nämna här från Yaesu 891 så har vi då en kabel som går direkt till panelen härifrån, och vi har också en kabel när det gäller mikrofonen. Så att här måste man då förlänga både kabel och mikrofon. Och man bör också ha en högtalare fram, och det har jag också så bak här så också kopplat en högtalarsladd här så att allting fungerar helt enkelt. Och till FDM 500, det jag behöver använda här är faktiskt bara en separationskabel mellan själva radion och displayen. För displayen har faktiskt en inbyggd högtalare. Ja, den har faktiskt 2 inbyggda högtalare, ett för varje VFO. Och det är allting som behövs helt enkelt. Det är ju riktigt bra att ta med sig olika valmöjligheter när man är ute och kör som radioamatör. Varför inte ta med sig en portabelmast? Ja, tidigare har jag haft med mig en ganska rejäl portabelmast och det krävdes fästen och den vägde mycket och skrymmande och svårt till med att få plats i en sån här kombi. Men nu med Chameleons Carbon Fiber Mast på 10,5 meter, ja, den väger ju inte någonting direkt och är väldigt, väldigt liten och nätt. Det är ju perfekt för att om man nu ser ett naturreservat, ger sig ut, aktivera potar, flora och fauna och så vidare. Väldigt enkelt att ta fram. Ja, det skapar ju valmöjlighet. Ja, man kanske vill köra någonting annat. Perfekt att kanske få ut en lite längre trådantenn. Och varför inte ibland ta med sig sin portabelutrustning i en liten enkel väska. Ja, här har jag min FX4C i den här lilla väskan. Och ja, här har jag faktiskt allting jag behöver. Jag har min radio, en mikrofon, jag har min armatad antenn, jag har koaxialkabel, DC-kabel och ja, det är bara ett batteri till som behövs. Så helt enkelt QRV, väldigt, väldigt enkelt att komma ut och köra portabelt. Riktigt, riktigt bra. Låt oss titta närmare på kabeldragningen. Ja, jag har kablarna bakifrån bilen, bagageluckan, vidare in här och då går under sätet längs listen på dörren och vidare fram och inte en kabel syns. Det är ju riktigt, riktigt nice att få plats med så mycket som möjligt under listen. Då tar vi och öppnar dörren till cockpiten. Och vad hittar vi inte mindre än ett Lido-fäste. Ja, jag skaffar ett Lido-fäste om man har lite extra pris. Jag passar på att skaffa mig sån här arm. Riktigt, riktigt trevligt. Och här sitter då Yaesu FDM 500. Och ovanför bilstereon sitter då 891 och sedan på ett sugfäste för iPad sitter en iPad med Smart SDR så jag kan fjärrstyra Flex Radio. Ja, här har vi alltså möjligheten att använda många olika delar utav amatörradions underbara värld. Och det här fästet för iPaden kan man också använda på ett bra sätt för att fästa sin handapparat och monofon. Ja, iPad-fästet fungerar alldeles utmärkt att vrida på här, sitter på en Q-led. Och här har jag fäst min FDM 5 David och monofonen. Det är ju riktigt, riktigt nice faktiskt. Så att det går ju att använda fästen på många olika sätt. Armen ifrån Lido blir ju riktigt, riktigt bra. Det måste jag ju säga. Det finns ju olika lösningar. Men den här skruvar man då fast nere vid stolen. Och den här armen sitter verkligen rejält. Den här är ja, verkligen rejäl arm. Den här är ute kort och det är ju bra när man har sånt här tungt huvud tänker jag. Det finns ju längre armar och det finns ännu mer stabilare armar. Men jag tycker att det blev en bra lösning. Här följer då med ett mikrofonfäste till den här paketlösningen. Och riktigt skönt faktiskt att kunna fästa mikrofonen så här enkelt och smidigt. Sedan har vi en Q-led och på där fäste som finns för lite olika företag. Och här kan man då vrida åt alla möjliga håll och huvudet lika så. Det finns också möjlighet att vrida här uppe.
När man tittar på Lido-armen ifrån andra sidan så ser man klart och tydligt hur den fäster till själva huvudet här. Den här M4-skruven tror jag det är. Och att det är en Q-led. Och även här också en Q-led. Och så går den då ner till fästet här. Och här går det då en kabel mellan huvudet och radiodelen. Den har jag då fäst med buntband runt här. Det går att få in kablar här, men huvudet på de här kabeln var lite för stort. Och här har vi då fästet för mikrofonen till 891. Men jag tyckte det blev riktigt bra. Snyggt, en clean installation. Varför jag då valt att ta JSM FTM 500 bilen? Ja, jag tycker detta är en riktigt snygg radio. Den har en egen design. Och den är väldigt praktisk. Det är bara då en kabel. Man kan sätta mikrofonsladden här. 2 högtalare. En för VFO A och en för VFO B. APRS. Den är dubbelbandare. Alltså både VHF och UHF. Kan lyssna på flygbland också. Och så vidare. Och har också möjlighet att ha sån här Super DX. Alltså en slags förstärkning på signalen som kommer in då om man skulle höra en station lite dåligt. Så man får lite extra hjälp. Så att, ja, riktigt fin radio. Och vidare så har jag då här då Yaesu 891 som åker både in och ur bilen emellanåt. Sitter på det här enklare, billigare metallfästet som sitter i en skruv bak. Och här kan jag nu då enkelt trä in den här emellan radion och panelen. Och så går kabeln ner här bak så till radiodelen. Jag tycker det fungerar fint. Jag sitter bra här och enkelt att arbeta med. Så att det är ett beprövat sätt för mig. Men 891 går också att sätta på samma huvud här. Alltså på samma fäste som Lido har till den här armen. Så att det passar alla ur FTM-serien plus Yaesu 891. Ja, det är verkligen trevligt att vara mobil som radioamatör. Och särskilt nu på sommaren är det riktigt varmt och skönt. Om man är ute och åker på semestern. Ute och njuter. Varför inte då ha en liten VHF-station i bilen och få kontakt med radiokompisarna på olika repeatrar. Och ja, få lite sällskap på vägen. Tack så mycket för att du tittar. Glöm inte gilla, följ och dela med dig. Klicka gärna i ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Och det finns också länk i beskrivningen till Buy Me a Coffee om du vill stödja kanalen. Och lycka till valet utav din mobilutrustning. Kommentera gärna om du har några tankar förstås. Allt gott, det var allting från SM6 Yngve Erik Cesa mobil som nu drar vidare. Och vi syns på PRS-spottarna. Hej hej! November 4 Echo X-Ray. November 4 Echo X-Ray. Hi, Rich. Real nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.